Hej, hi, hello. Nej men oj, vilken voice crack. Oh, alltså det har börjat smälta på vägen och så. Oh, det har skrämt livet ur mig. Det har börjat smälta på vägen. Jag är så glad för det. Alltså jag började typ gråta av glädje när jag såg att det började smälta på vägen. Alltså tack, tack. Men då är det problem. Då blir det svinigt mycket slask. Jättemycket slask. Och då har jag så här för dåliga skor så de blir blöta. Var ska jag sitta och ta på mig dem då? Jag hatar slask. Kolla på det här. Det här är det sjukaste jag har sett. Alltså de är egentligen för små för mig. Jag gillar små skor. Jag gillar när det liksom stramar åt vid fötterna. Det kanske låter skitkonstigt. Men det är på grund av hypermobiliteten. För någon anledning. Det har faktiskt han, sjukgymnasten, sagt till mig. Han sa att man liksom, det är därför man har stödstrumpor också. För att det liksom trycks åt. Då åker inte lederna runt. Det låter så sjukt äckligt. Men det är så. För man är hyper... mobil eller vad det heter, så rörs lederna extremt mycket för långt. Och det kanske inte är många som tror det, men det är en ganska stor skillnad på överrörlighet och hypermobilitet. Överrörlighet kan typ vem som helst ha. Alltså det är så jättelätt. Men hypermobilitet, det blir liksom så här sjukligt, alltså det är inte bra. Och så lederna rörs liksom alldeles för långt. Och man får ont och man... Ja, det är inte bra för kroppen helt enkelt. Och eftersom att det börjar bli varmare ute, slaskigt ute och vårigt ute så måste jag hitta vårskor. Och jag har faktiskt jättemånga skor jag har fått av tittare. Så det är perfekt, jag ska testa 3 stycken par. Okej, nu hämtar skorna. Jag fick såhär magont på såhär typ 1 sekund. Jag hade inte alls ont i magen. Sen bara puff! Hämtar 3 par skor här nu som jag ska gå ut och se om de... 1 är sköna att gå i. 2 om jag blir blötskodd i dem. Ja, det är typ det enda man behöver. Så att jag tar på mig första paret, sen så går vi ut. Jag testade de här skorna typ igår. Eller nej, för typ några timmar sedan. Och då passade de perfekt. Nu får jag inte över den här över hälen. Det är alltid över hälen som de sitter så äckligt. Okej, nu fick jag över den bara för det. Okej, det tog typ fett lång tid. Nu ska jag bara knyta. Okej, jag borde kanske visa vad det är för skor. Ah, min mage är ju fett om nu alltså. Ja, på riktigt alltså. Och jag viger då. Converse skor, de fick vi att titta för typ så här fett länge sedan. De är lite för små. Men inte så att det är ont liksom. De är bara svåra att få på sig, sen går det bra typ. Men jag älskar små skor för det är typ jätteskönt för mina leder. Så vi testar dem utomhus. Jag känner nu när jag går med de här skorna ute att de gör ganska så ont i min häl. Alltså de andra skorna jag har. Åh, oh, så min mage. De gjorde också skitont i hälen i början. Och sen bara en dag, bara puff, så gjorde de inte ont. Okej, det kanske var att jag töjde sönder dem. Jag vill helst inte töja sönder ett par Converse-skor. Så de här kanske jag inte borde använda. De är dock... Alltså Converse-skor är så skönt tycker jag. Jag vet inte varför, men jag älskar det typ. Men jag kom på att jag har inget stativ som kan filma. Okej, det går inte. Jag kom på att jag kan inte visa dem i pölar. För jag har inget stativ. Så Jules får vara mitt stativ. Ska vi se pölar? Ja, men jag måste se om de är slasktålig. Jaha, så du ska förstöra en massa parskor. Okej, här är slask. Jag blir inte blöd för att jag gått här med de små förut hade jag blivit jätteblöd. De här dock gör väldigt ont för de är ganska små så jag kanske inte borde ha dem. Men jag blir inte blöd för dem i alla fall. Alltså min mage är skitont. Alltså det kom så här puff från ingenstans. Okej, tar vi på oss det andra paret. Andra är också Converse fast de är typ så här 3 storlekar större. Så de är ju såklart... De passar mig liksom typ exakt. Så vi testar dem ute. Jag tror inte jag blir blöd. Eller jag blir inte blöd av det. Så. Perfekt. Jag har typ... Ja. Den här är också godkända. Så du anser att de här är vattentäta? Ja, men jag fick inte en enda droppe i foten. Jag tänker att du kanske måste vara ute någon minut till. Ja, men de är i alla fall bättre än de jag har. För de blir man sjöblöt av. Okej, nästa. De är skitsnygga, de är också från en tittare. Det är såhär militärgrejer som de har dragkedjor grejer. Och de passar också mig helt perfekt. De enda som typ var lite för små, det var de där första. Men vi testar... Ah, min mage är så ont. Okej, vi testar de här ute. De matchar med jackan som sagt. Och de är... De har tjock sula också, så det är jättebra. Och...
De är jättesköna att gå ut och där kommer någon maskin. Ja, men jag blir inte glad i den här hela årkastan. Ja, de här är godkända också. Jag blir inte glad i den här. Min mage gör så svinigt ont att jag håller på att dö. Aj, så ska gå på toa. Det känns som att jag behöver det, men min mamma säger alltid bara, men gå på toa då. Och jag bara, nej, jag behöver inte. Och sen så visar jag själv att hon har rätt, så att lyssna på era föräldrar. Okej, nu ska vi ta mitt andra knep. Och det är att lägga sig. Mage på riktigt. Åh, det är som att jag födde ett barn. Aj, alltså det är fett ont på riktigt. Alltså jag mår inte illa eller så, men jag kommer spy. Men så gör jag bara ont. Om man lägger sig på magen också, då brukar det hjälpa. Vänta, vänta. Nu ser det ut som att jag ska... Oj, man ser mina jättefina trosor. Jättemysigt. Nej, men om man lägger sig på magen. Så här sover jag alltid. Så här, händerna under kudden. Det är frit konstigt. Och sen bara ligger man här typ så här. En stund. Då brukar det bli bättre sen när man går upp. Jag känner redan att det gör inte ont när man ligger så här. Bort. Okej, vi kan ju prata om någonting medan jag ligger så här. Det var ju fett mysig vinkel. Kanske borde ha storytime i den här vinkeln. Bara, storytime i sin säng, va? Ja, nej, okej. Och jag har en tofs under kudden. Man kan hitta vad som helst under min kudde. Okej, sådär. Alltså, vi har verkligen sagt det nere på toan. Vi har två toaletter. Uppe. Och en uppe och en nere. Och i köket och på toan här uppe är det helt vanligt vatten. Alltså det luktar normalt, det smakar normalt. Och det är liksom helt normalt. Men sen, om man luktar på vattnet nere i toan, då luktar det typ så här, nästan som bensin i vattnet. Alltså det luktar liksom typ skum, typ kemikaliskt. Och... det är någonting som både jag och Jules har märkt av. Att det är något skumt med vattnet där nere på toan. Vi vet ju obviously inte vad. Men. Alltså har det någonting med att den toan är nära pelletsbrännen att göra? Att det kommer in lite så här. Alltså jag vet inte. Men det luktar då skumt och det smakar typ skit. Och det blir aldrig heller, alltså det här har jag märkt, det kanske bara är inte jag som tänkte, men det blir aldrig heller riktigt helt kallt, utan det är typ ljummet hela tiden. Så det är lite så här skumt, så här mysterium. Det här huset har många mysterium. Det här var en jättemysig vinkel. Tycker du? Jag ska öppna ditt fönster. Mm. Men är det bara jag som har tänkt, du vet toan där nere som luktar konstigt vattnet? Ja. Är det bara jag som har märkt att det blir heller aldrig riktigt helt kallt, utan det är alltid typ ljummet? Det är däremot inte tänkt på. Lite luft i alla fall. Man byter sängkläder, här är ett stort dags. Men jag kan inte, jag täcker själv. Du kan, det är bara det att du inte orkar. Då blir det värsta vlogg-challengen här. Nu ska du byta allt själv för första gången liksom. Åh nej. För tänket har du aldrig klart. Du har aldrig lyckats luska ur hur det funkar. Men nu kanske du kan. Testa! Okej. Nu måste jag bara ta mig upp härifrån. För att jag har alltid problem. Jag kan inte, när jag ligger i en typ position som man har legat med i typ 5 minuter. Då kommer jag inte upp från sen. För det blir typ som att lådorna har lådorna, alltså på riktigt. Lederna har låst sig till den grejen. Jag kommer typ dö av att jag inte kommer upp i min säng. Och jag kommer så här svälta ihjäl eller någonting. Okej. Okay. Jag kom upp. Tack. Okej, jag ska byta sängkläder. Jag är så yr, alltså på riktigt. Jag kommer dö snart eller någonting. Det här är ett tecken på att jag kommer dö. Och jag ser ingenting heller snart. Jag borde kanske ha... var ska man ställa kameran? Vänta, kan man ställa den på min stenhylla? Ja! Nej, nu ser jag inte sängen bara, eller Nej. Nu har vi ett problem. Okej. Nu har jag en fråga. Åh, den röda. Men jag har en fråga. Senaste månaderna har det varit ditt ansvar med tvätten lite. Det här med handdukar och sängkläder. Eller hur? Stoppa i och ta ur och så. Det här... var på riktigt det enda som fanns i linneskåpet. Så var det en av våra sängkläder? Säng linne! Var är de?
Har de legat där nere otvättade i 5 månader eller vad? Eller så ligger de tvättade och inte upptagna. Jag vet inte, jag kan kolla sen. Jag kan byta sen kan jag kolla. Jag kan gå på jakt efter dem typ. Det tycker jag, för det här var på riktigt allt som fanns. Det här är jättebra. Det här är menslakan. Ja. För det är rött, så man kommer inte se om det händer en olycka. Nu är det jul igen, och nu är det jul igen. Och julen varar fram till mensen. Varsågod. Okej, här. Nu. Var ska vi ställa kameran? Åh, jag är så kreativ. Alltså, jag är så. Jag borde få Nobelpris. Nej, det är en chansfråga. Okej, tack. Wow. Okej, nu ska vi byta sängkläder, men magen är fortfarande svinigt ont. Jag har inte ens på något. Den här ska inte ens vara här. Och det här är min telefon, den ska ligga vid min dator. Av någon konstig anledning. Jag bara, det måste vara det. För att allt min telefon plingar alltid när jag sitter där. Och då orkar jag inte resa mig upp och gå 5 steg hit för att ta den. Nej, nej, nej. Okej. Nu ska vi ta bort de gamla, okej? Det fattar väl vem som helst. Helt ärligt, jag hatar sängkläder. Det kan man inte bara leva utan dem. Det är mycket skönare också, för då fastnar inte fötterna i öglorna. Så man bara... Alltså, jag sover inte bra med sänglakan. Eller sänglinnen, som det heter, tydligen. Och jag har aldrig maka heller, det är så här. Och här är Iggy Pigge. Ny. Alltså Iggy Pigge är jättevärdefull, han får man inte göra illa. När jag var liten så var jag typ sur på de som typ... Jag hade så här ofta kompisar hemma. Och om de så här rörde Iggy Pigge så typ slog jag... Nej, jag slog dem inte. Jag måste sluta använda så här av den ord. Men jag blev skitsur på dem och bara... Ut i mitt rum, alltså jag... Han var typ som min andra halva. Alltså jag gick ingenstans utan honom. Jag var med honom 24-7. Så här, hela tiden, så här, varenda sekund på toan när jag sov, när jag vaknade, när jag åt, så, hela tiden. Det var så här. Det var inte kul alltså. Det var jättekul. Men okej. Aj. Nu var det inte här kul längre, så nu måste jag vila. Jag får panik. Aj, alltså min mage är jätteont när jag lägger den. Nu håller jag på att dö. Alltså rest in peace. Kom på min begravning om ni vill. Det skulle betyda jättemycket för mig. Alla är bjudna. Okej, okay, inte riktigt alla, men de flesta. Okej. Okay. Hur gör man det här? Vad är det här ens för lakan? Alltså, vad? Det här är typ korvar här. Och just det här, det är någon liten ful kant. Och men vart är nästa bajs? Ja, där. Nej, va? Alltså, vad är det här ens? Alltså, det här är jättekonstigt. Man bara... Va? Alltså, jag fattar... Alltså, nej! Alltså, jag blir sur. Nu kommer jag få så här utbrott igen. Det vill ni inte. Okej. Okay. Men, kan du bara komma över på den här kanten, snälla? Kan du bara snälla, tack. Och sen den här måste upp. Så jättefin, jag klarar det här. Wow. Jag är jätteduktig i något, jag suger på det här. Sen ska vi lyfta upp. Åh, stark. Nej, jag är jättesvag. Jag är typ svagare än typ en 3-åring. Alltså. Man kan slå ner mig på typ ett slag. Nej, man kan typ så här blåsa på mig så kommer jag ramla ner typ. Varför ska jag som är svagast av alla i den här familjen göra det här? Ja, och sen det här, jag hatar det här lakanet alltså, mer än mitt liv hatar det här. Fint. Ja, det går inte så bra. Som Lägg ner madrassen. Som den ska vara. Lägg ner madrassen som den ska vara. Förstår du så här? Ja, okay. Jag fattar inte det här. Så vad är det? Det här hade ju kunnat förut.
Ja, men jag fattar inte hur man gör längre. Det här är lite storlek mindre också. Ja, och sen är jag sval också. Okej. Okay. Jag tror jag var så att du väntar på att jag ska göra det. Jag visste inte att du var där utanför. Nej, men du vet att jag alltid kommer. Men jag försökte ju faktiskt, hallå. Du kan inte... Jag försökte. Nej, jag har inte klagat på det. Jag är jättebra att du försökte. Ja, exakt. Ja. Så, nu tack. Mm. Täcket då? Ja, det får jag testa själv först, tack. Okej, lycka till. Tack. Okej, nu ska vi ta... Nej. Där, alltså... Jag känner mig sjuk. Jag känner mig som att jag kommer dö på riktigt. Nu menar jag inte för minska de som har typ dödliga sjukdomar, men alltså jag mår skitdåligt bara. Okej. Kuddar är typ det enda jag kan. Alltså det är så lätt, man bara sticker in handen och sen så bara drar man in. Nej men fy, alltså på riktigt, kan allting sluta låta så äckligt? Okej, det där var inte, det där kan man inte ens misstolka. Tro mig, det är bara jag. Jag måste, okej. Nej men det är jättelätt att he på kuddsaker, va? För det är så lätt bara. Man bara skakar in det så här, så bara... Är det klart? Det är liksom så här, täcket är typ det värsta. Alltså när jag blev vuxen kommer jag typ sitta med samma så här grej på slakan i typ så här 3 veckor. Okej, jag gör typ redan det. Men typ så här jättelänge. För jag kommer inte orka. Alltså jag kommer vara typ den lataste personen. Och jag är redan fett lat, men... Och det som jag läste, jag såg en av våra gamla vloggar igår. Där jag hade det här lakanet på. Jag bara, vart är det där? Så nu kommer hon in med det. Och bara, wow. Det värsta kvar. Täcket. Okej, nu ska vi försöka verkligen här. Vi ska verkligen försöka. Prinsessorna! Jag önskar att jag var 5. Eller man vill typ såhär stanna på typ 8 eller 10. För det var så här, livet är fett nice då. Just det här är öglorna som min morfar snackar om. Här är öglorna. Då gör man väl så här. Är det öglor på den här sidan också, eller? Va? Sen ska väl typ den här in. Här. Eller någonting. Men va? Man trycker in den här bara. Just det, vänta. Man måste få han till de här 2 kanterna, eller till de där hörnen som jag snackade om. Så att man kan ta tag i dem från det här hållet. Typ så här tror jag det var. Och sen typ skakar man. Om jag klarar det här nu så dör jag! Ja, precis. Man tar tag i de här och bara woof, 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 woof. Vänta, har jag seriöst gjort det? Nej! Jag trodde jag hade klarat det. Vad stolt jag blev. Nu blev jag jättebesviken. Vad har jag gjort fel? Jag är jätteglad. Verkligen. Ja, men kolla. Jag vet inte hur jag gjorde. Jag fick så här någon flashback till när morfar visade det. Det kom in i mitt huvud och sen bara gjorde jag det. Bra, för det är vad jag gör. Ja. Ska vi koka potatis till middag? Jaha, du sätter potatis. Sätt
potatisplattor. Men heter det inte så? Nej, jag sätter upp potatis så att vi kan sätta dem i marken sen. Mm. Men på riktigt, jag vill inte behöva sätta potatisorgen för jag vill flytta, jag vill bo här. Men jag vill inte heller bo här. Man måste ju liksom... Ifalla? Ja. Nej, jag vill inte heller bo i bajs-Sorsle, det suger. Men egentligen, Sorsle i sig är faktiskt fett charmigt. Ja! Men... Det passar inte oss riktigt. Nej. Alltså om vi bara hade varit så här Sorsle-människor, det är ju jättekul såklart, men... Men jag tror att det är för vi har fått så mycket skit här så vi orkar riktigt. Men då... Det är ju ingens ansvar och typ som hjälpa oss överhuvudtaget med flytt. Nej. Men när man inte ens kan typ boka en tandläkartid själv utan personligt ombudshjälp, då är det lite svårt att organisera en flytt, känner jag. Så då behöver man visst hjälp från andra, typ myndigheter och så. Det här ser ut som en spindel. Usch. De är så skrynkliga. De är gamla. Kan man få känna på en potatis? Vad mjuka de är. Ja. De känns som en hund typ. Det blir över. Det är mjölig potatis. Ja. Alltså för jag vill egentligen inte ordna för sommaren nu här. Jag vill flyttpacka. Jag vill ordna för sommaren typ någon annanstans. Exakt. Längre ner. Men jag tror vi kan bara drömma om det. Vi kommer att ruttna bort här. Men jag kämpar. Jag mejlar varje dag. För jag kan inte prata till telefon, jag kan inte ringa och bostadsvärd och sånt där. Men alla bara, nej, sorry, har du betalningsanmärkning? Nej, du är inte lämplig som hyreskandidat, så fråga någon annan. Mm. Så det är inte så lätt. Jag är inte på att flytta precis. Mera på taket. Okej, nu ska vi gå på jakt efter de där sängkläderna. I have no idea where it is. Okay. Utom kanske här, nej just det, där var det inga. Okej. Okay. Aj. Alltså min mage är fortfarande svinont, men det är lite bättre. Okay. Ner i källaren. Jag kommer säkert dö nu. Jag kommer säkert bli... Säkert kommer komma någon så här gubbe och döda mig eller någonting. Här är det massa sängkläder på sträcke. Här har vi massa sängkläder. Här har vi massa här... Här är alltså handdukar, men kolla, vad har jag gjort för någonting? Är jag dum i huvudet eller? Svar ja, men alltså, vi måste ta upp de här. De här har ju varit här typ evigheter och de kan vi ha behövt. Min mamma har sagt på så här, vart är alla handdukar? Jag bara, jag vet inte. Man bara, jo, det vet du. De är här nere. I källaren, jag har inte tagit upp dem. Jag... Vi måste lägga handdukarna i skåpet. Så där har vi massa handdukar. Där, perfekt. Men frågan kvarstår. Vart är sängkläderna? Det vet jag inte. Mitt hår driver mig till vansinne. Här är det för sig. Massa sängkläder. Är de här hon menar? Den ramlar ner på mig när jag är under. Då dör jag ju. Okej, det fattar väl vem som helst. Okej. Här. Nu har jag tagit upp allt som faktiskt finns i källaren. Nu kan jag inte... Vi går ner en gång till. För livets skull. Och kollar i... pelletsrummet. Inte för att jag vet varför du skulle lägga sängkläder i pelletsbrännan. Och jag menar inte i pelletsbrännan utan pelletsrummet. Och för här stinker det. Här ligger det bara massa kläder. Här. Varför kommer så nära hela tiden? Det är kul. Här är pannrummet. Här har vi pannan. Här är pellets. Ni vet. Åh, vänta. Vem har fyllt på? Det är därför det luktar så mycket. Okej. Okay. Nej, jag hittar inga sängkläder här. Eller vänta, det där sängkläder.
Jag hittade sängkläder. Det var inget jag... Sorry. Okej. Nu kan vi gå upp. Nu är jag säker på att det inte finns någon annanstans. Och jag kan inte vara säker, men... Nästan. Jag hittade massa rena. Men det var väl de förvärlden. Hittade till och med i pelletsrummet. Ja, var det där? Ja. Men då stinker det ju. Nej, men alltså i rummet bredvid. Ja, men då var det inte i pelletsrummet. Men det där rummet som jag brukar ta in pellets i, menar jag. Aha, jag fattar. Landningsplatsen för pellets. Precis. Okej, nu ska jag byta sängkläder hos morfar också så att... Jag vill inte filma hos han så att vi kommer. Jag kommer tillbaka snart. Okej, nu ska jag dammtorka mitt skrivbord. Vad händer? Alltså, jag gör ju fett mycket saker som jag inte brukar göra. Jag brukar sitta typ... Dör i ett hörn typ. Nej, men okej. Man måste ha en trasa. Ja, nu fattar man som helst. Så sen... Ja. Varmvatten typ är bra. Jag vet inte varför. Men... Och så tog jag typ så här iskallt. Perfekt. Jättebra verkligen. Jag kan inte ta i kameran med blöta händer för det kommer gå sönder. Eller det kan gå sönder. Okej. Alltså det är så skönt ut. Det är varmt och grejer. Var ska jag ställa kameran nu? Okej, det är fett roligt att sedan dammtorka så jag kommer tillbaka när jag har gjort det. Så där har jag dammtorkat mitt skrivbord och allting. Så att nu vet inte jag vad jag ska göra faktiskt. Jag måste typ ta någonting att äta för jag har inte ätit någonting idag och klockan är typ 4 så man bara, va? Ja, okej. Nu var klockan egentligen. Okej, den är 4. Okej, nu har jag dammsugat och ätit och jag får att jag inte filma det men alltså det är bara fett tråkigt att filma det och ja, nej men så här, det är jättemånga som liksom har sagt, men Jules, det är bara att skaffa ett jobb så löser sig allting sen. Grejen är att hon orkar inte skaffa ett jobb, hon orkar inte jobba, hon har ju sjukersättning och en anledning och han tog liksom 3 år att få. Och 3 år och sen bara börja jobba, då har han ju väntat i 3 år i onödan. Plus att alltså, det är jättesvårt att få sjukersättning. Det är inte någonting som man bara kan gå och få sådär helt plötsligt. Utan de måste ju verkligen ha sett då att man inte orkar jobba. Så hon har liksom sjukersättning av en anledning. Hon orkar inte jobba. Alltså, det är jättemånga som säger att hon ska jobba på Samhall. Det finns ju inte Samhall i Sorsele. Alltså, det finns en annan grej som är typ exakt likadant. Det heter bara en annan grej. Men hon orkar liksom inte. Alltså det, hon har ju sjukersättning av en anledning som sagt. Så att det är jättesnällt att ni liksom ger oss tips på, och sådär. Men problemet kvarstår ju ändå. Batteriet dog men jag bytte. Så att... Ja men som sagt, alltså det är så snällt att ni liksom ger oss tips och bara... Ja, Jules kan jobba här och Jules kan jobba där. Men alltså hon orkar inte jobba som sagt. Sjukersättningen är där med en anledning för typ 15 000 gången. Och ja. Nej men jag ska nog avsluta för jag har verkligen ingenting mer att säga nu. Och den här bloggen blev nog ganska lång ändå. Vi har gjort väldigt mycket olika saker, vilket är bra för då blir den inte så långtråkig. Ja, nu ska jag typ spela SSO eller någonting. Det är jättemånga som frågar, det bara spelar du en SSO fortfarande? Man bara, ja, jag spelar SSO typ varje dag. Vi har en Star Stable-kanal som heter Sally och Hedda, den kan ni kolla, den... Om ni vill ha SSO-videos, kolla den. Prenumerera på den. Håll utkik på den. Men ja, nu ska jag avsluta. Så ha det jättebra och sprid kärlek. Så ses vi i nästa video. Hejdå!